var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat hauls, vloggar, pysselvideos, sångvideos, recensioner, unboxings, kollektionsvideos med mera. Så låter det intressant, får ni jättegärna prenumerera på min kanal. Då skulle jag bli jätteglad. Och idag är det måndag då, det här är en extra video. Och jag har äntligen fått mina extra pengar inför mors dag. Så jag valde att börja hoppa då lite grann för de pengarna idag. Och eftersom det är en stor summa pengar så kan jag hoppa flera gånger, vilket är väldigt bra. Den här gången var jag bara på tre butiker och handlade. Och jag var på Jysk, Lekia och Panduro. Och på Jysk så handlade jag två stycken... Jag köpte jag två stycken memory foam kuddar då, för jag ska göra squishies av dem. Och det är lite två olika sorter kan man säga då. Och jag vet inte exakt om de var väldigt billiga i alla fall. De kostade 100 kronor, vilket är nog det billigaste priset jag har köpt en memory foam kudde för faktiskt. Tidigare så har jag billigast, jag bara köpt memory foam kudde kanske 130 eller 150 kanske. Men det är i alla fall väldigt billigt för memory foam kudde. Och med tanke på att jag ska pyssla och klippa sönder den så ser jag till så jag köper den billigaste de har liksom. Så, då känns det inte, får man inte något dåligt samvete för att klippa sönder den. Men det är i stort sett det enda sättet för att kunna göra memory foam squishes. Så att det finns inte så många andra sätt tyvärr när man ska köpa material till det. Men i alla fall, så de kostar 100 kronor styck. Jag vet inte om det är ett fastlåst pris eller om det är reapris. Sen på Panduro då så köpte jag förstås då lite pyssematerial då. Jag köpte piprensare i olika färger. Jag vet inte exakt hur många det är i här, men ja. Det ser ut att vara ungefär kanske 40 stycken eller något sådär litet. Oj. Och det här packet kostar 60 kronor på Panduro. Sen köpte jag två stycken olika Pony Beads. Och jag ska inte använda de här till smycken den här gången, utan jag ska använda dem till lite andra sorters pyssel. Och jag köpte då matta sådana då. De kostar 99 kronor. Och så köpte jag glittriga, de har inte jag sett förut, men de kostar lite mer, de kostar 110 kronor, så att det är en tia mer ungefär. Väldigt dyrt, men det är ändå ganska mycket i. Så. Och som sagt, jag använder väldigt mycket sådana här pärlor till olika projekt. Så därför köpte jag lite mer sånt. Ni som har följt mig ett tag, ni vet ju att jag pyssar väldigt mycket. Och så att därför så köper jag pysselmaterial emellanåt. När jag inte köper något annat eller så som jag behöver. Och det sista jag köpte var ju förstås då Fidget Toys. Jag köpte också en lite presenter. Det visar jag inte eftersom då förstår jag överraskning för de som ska få det. Så därför så visar jag bara det som jag köpte till mig själv. I alla fall då Fidget jag köpte den här gången. Det var en till Tangle. Den ser ut så här. Kostar 129 kronor. Och nu var jag på en annan leka, bara så att ni vet. Så att, och alla leka kan ha lite olika priser på sina produkter. Så ni vet, ni är medvetna om det. För att jag fick höra idag när jag var på den andra leka då, att uppenbarligen så får de bestämma själva vad produkterna ska kosta. Så att det är därför priserna skiftar väldigt mycket mellan olika leka butiker. Men i alla fall, den här kostar i alla fall 129 som det gör på de flesta andra leka. Så att, där var det samma i alla fall. Och alla fidget som är i förpackningar kommer jag öppna då sen i en separat fidget toy unboxing video som jag brukar göra. Så köpte jag en till snapper. Den här snappen är lite annorlunda. Det är en annan färg förstås då. När jag lekte hade lite helt andra färger på sina snappers. Och sen är det också en annan form. För de andra snappers jag köpt på den andra leken som jag brukar vara på lite mer. Där är de liksom lite mer fyrkantiga snappers. I alla fall. Och även den kommer jag öppna i en Fidget Toy unboxing video. Och den här kostar 49 kronor. Så sett samma pris som det på den andra leken jag brukar vara på. Så köpte jag en Orbi jordgubb stressboll. Den kostar 59.
Jag har inte så jättemånga år att spela. Ja. Och jag älskar jordgubbar. Jag älskar allting som har med jordgubb att göra i stort sett. Både doktorform och så. Sen köpte jag 3 stycken till Simple Dimples. 2 stycken såna här i hård plast då. Lite andra färgkombinationer som jag inte har. Och just de här som är hård plast då, de kostar på den här leken 59 kronor styck. Och sen den här som är lite mjukare då, i silikon, som jag nickar in, den kostar bara 29 på just den här leken jag var på idag. Det är då väldigt billigt tycker jag. På den andra leken som jag brukar handla på mest, där kostar liksom en sån här 69, så det, ja, det är väldigt stor skillnad på priser på vissa saker. Vilket jag inte tycker om riktigt. Men ja, med tanke på att de får bestämma på sina priser själva, så det kanske är en bra frihet för dem, antar jag. Att de får bestämma sina priser själva. Det är skönt kanske att de ändå har lite frihet, så att inte allting liksom är förbestämt eller något sånt. Men i alla fall, det var allt jag köpte idag. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon, tyckte den var kul att titta på. Om ni gjorde det, så tryck tummen upp. Kommentera gärna något snällt här nedanför. Och ni får jättegärna följa mig även på Instagram och TikTok. Och tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Så syns vi imorgon tisdag igen som vanligt. Det här var som sagt en extra video. Och den här gången filmade jag på kvällen, vilket är ovanligt. Jag brukar inte göra det. Men nu blev det så bara för att jag hade så mycket annat att göra tidigare. Så jag hade ingen chans att filma under eftermiddag. Men i alla fall. Och glöm inte heller att följa rekommendationerna. Bär munskydd när ni går ut. Håll avstånd, tvätta händerna och allt det där. Så syns vi snart igen helt enkelt. Hej då!